Och där säger vi god morgon, eller snarare sagt god... det får vara god morgon. Jag har varit uppe i typ någon timme, käkat frukost och nu bara tar det lugnt. Och här har vi vår andra lilla kelkatt, lilla Strumpan. Så jag blev precis ensam med de två. Min mamma drog till sitt jobb. Och min pappa han börjar tidigare på jobbet. Så att jag får vara ensam i några timmar. Här har vi som alltid lilla Leo. Ja, de är gulliga de här två små liven. Idag så står det ben på schemat. Kommer bli lite benspark och lite liggande lårcurl som de har här. Och benpress, vadpress, ståendes i smithen och även i benpressen. Får vi se om det kanske blir frontböj i smithmaskin också. För att jag ska testa och se hur det känns i den här i alla fall. För jag försökte nere hos Vidaberg men märkte att den smithmaskinen går rätt trögt. Så att du får i stort sett slita med det stången ner när du ska ner. Så då gav jag fasen i att köra där. Men jag vet att den här går lite lättare så att jag tror det kan gå lite bättre här. Ja, kan bli lite böj med hantel som jag brukar köra. Tycker den är rätt skön. Tror inte att det blir några utfallssteg här nere i alla fall. För att det är så mycket svårare att köra utfallsteg nere. För att som jag sett emellanåt när jag filmat här så är det ganska trångt mellan maskiner. Så det är väldigt svårt med utrymme för att röra sig på helt enkelt. Men jag ska väl kolla igenom lite på datorn och så ska jag dammsuga också. Det behövs när man har katt, tyvärr. Men vi hörs igen lite senare. Och så var vi nere på gymmet. Precis fått in min PVO. Idag blev det Fucked Up Pump. Nej, Fucked Up Joker Edition heter den, inte Pump. Den är jävligt god. Jag tog cykeln ner. Det uppvärmde bra. Så nu är det dags att kicka igång dagens benpass. We'll be right back.
Thank you.
you and me are bored of regularities. Living all the dreams, playing all the games, and getting high on love. They can chase us down, but we will always win. Leading every dance, feeling every touch, and getting high on love. We're invincible. Trust in me. We're invincible. Don't you see? We're invincible. Escape the gray and let the colors rain. Turn the shit we do and our words into pure reality. Cause you and me are meant to be what they don't see. Never feeling wrong cause we don't belong. And getting high in love. We're invincible.
där var vi tillbaka hemma. Ja, som ni kunde se, det blev ett bra benpass. Så nu håller jag på och fixar mig käk. Det blir lite kyckling och lite ris. Ja, och som ni kunde se så övningarna efter första benspark blev filmade i samma golvnivå som det varit tidigare. Och det beror på att mitt kamerastativ plötsligt gick sönder. Ett av tre ben släppte, så det gick inte riktigt ställa upp än. Men ja, det var bara att införskaffa ett nytt. Så det ska vi väl fixa. Ja. Shit happens, som man brukar säga. Alltid något som går sönder. Ja. Känner mig rätt öm i benen. Imorgon så står ju rygg och biceps på schemat. Tyvärr så kommer jag inte kunna filma det eller några pass nu på tag på grund av kamerastativet då. Men så fort jag har fått tag i ett nytt så kommer det lite nya klipp och sådär. Ja, jag är dessutom ensam. Mina föräldrar har inte riktigt kommit hem än. Men jag ska fortsätta med min mat. Så hörs vi.